keys, the keys, the keys, the keys. Prosan för prosan går ut för. Vi har Wall Street och ni kan ju tillkö. Du har jobbat som en as på en annans kalas i plågsamt människoförsök. För plötsligt gick allt åt skogen för den som jobbar med att lira bort din peng. Ingen vet hur det gick till, men det blev Titanic en gång till och som de flesta var med i helt fel gäng. Tack gud vad tråkigt det kan bli. Åh, stackars alla knegare på Volvo. Hon sa, någon som knega i ett korthus utan stål. De satt lika lös som jag som knappt lever i min lag. Åker runt och sjunger mina låtar. Åh, det är kris, det är kris, det är kris. Det gäller det. Nu är det så här att vi måste testa era möjligheter, kunskaper i allsångsämnen. Det ser ju väldigt, väldigt sångsugna ut, men det känns som att det är riktigt att ha tagit i den friheten. Det kan ni ska göra. Det är trevligt att sjunga tillsammans. Då uppstår adrenalin och feromoner och allt möjligt. Som i grund och botten är upphovet till allt fortsatt mänskligt liv på den här planeten. Även jag har hängt med i texten. Ja, ja. Det är en ton. Nej, vänta nu. Först så ska vi testa en annan sak. Så faktiskt ta och berätta för er vad ni har sett och hört. Ni har faktiskt sett och hört, titta där borta, mannen i den vinröda kostymen. Se här. Det är Johansson! Johan Johansson! Herren i en annan röd ton som illa matchar Johanssons fina kostym. I lånad slips för dagen. Döden på lärfötter. Rickard Donatello på bål! Och här borta förstår ni, här står ingen mindre än självaste Johan Glössner och spelar gitarr. Vilken höjdare! Mannen som flög iväg till Turkmenistan för några dagar sedan för att göra en spelning. Bagaget hade kommit på avvägar. Det blev ingen spelning, men nu är han tillbaka igen i stan. Mina damer och herrar, på trummor kväll, Bo Böland! Och här förstår ni. Nej, det förstår ni kanske inte, men så är det i alla fall. Titta, det är Kaj Karlsson! Vad här förstår ni? Sist men inte minst, Sanna Karlsson! Nu är det
dubbelt så starkt en gång. Det är panelen där. Det är kris, det är kris, det är kris.